morgon. Välkomna till en ny vlogg. Idag är det måndag. Mellon är förkyld. I natt så märker jag att han ska andas. Jag lyckte över honom till min säng. Ja. Så nu är det bara att börja inhalera honom. Stäng av här. Så att det inte blir så jobbigt med hans astma. Jäkla dåligt alltså. Så vi har sovit skitdåligt i natt båda två, säg. Jaha. Och vi har sovit dåligt. Ska du ha vatten? Älskling. Vad tänkte jag säga? Jo, vi ska till Vickan idag och göra naglar. Jag messade henne och skrev bara att Mellon vaknade förkyld i natt och så här. Ska vi stanna hemma och avboka så här? Hon bara, nej men ni kan komma, för deras skull så var det inga problem. Och jag tänker lite grann så här att han kommer ju säkert bli lite sämre. Så det är lika bra att vi gör det nu liksom. Så får vi isolera oss sen. Eller hur, älskling? Ja, du ska få. Ja, det suger kan man säga. Det var någon som kommenterade mitt stök i mitt sovrum förra vloggen. Och jag, alltså ni vet precis bakom mig där jag bytte blöja på Melly. Där har jag ett berg med saker. Och det är för att jag inte vågar gå ner med det i källaren. Alltså jag har liksom inget utrymme att ha det på. För det är saker som ska, alltså, ges bort, säljas. Eller så är det saker som ska tillbaka till Malin. Så det är liksom saker där som jag inte, jag vill inte lägga ner i källaren. För första för nere i källaren så luktar det fortfarande. Mår du inget bra? Nere i källaren så luktar allting fortfarande mögel. Och antingen så kommer det ta åt sig lukten. Eller så är jag rädd för att det blir en ny vattenskada liksom. Och alltså nej. Så jag stoppar inte ner det där. Samtidigt så nej. Samtidigt så har jag har inte orken just nu att hålla på och typ ta kort på varje plagg eller varje grej för att lägga ut det. Jag borde ju bara ta mig kragen och göra det. Men jag orkar inte. Det är faktiskt sanningen. Så det får helt enkelt bara ligga där bakom. Jag störs inte utav det för att jag typ ser inte längre. Men ja, så nu vet ni det i alla fall. Alltså. Åh, herregud. Jag är jättesliten. För att jag sover jättedåligt. Och det är mycket för att jag har så pass ont i min axel. Jag vaknar ju så fort jag vänder på mig så vaknar jag ju av att det gör så fruktansvärt ont. Så det känns ju mindre kul. Men ja, nog om det. Det blir ju bättre det också till slut. Alltså allting blir ju bättre med tiden. Ska vi bara lägga upp en bild här. Ja, jag hoppas i alla fall att ni har haft en fantastisk helg. Andra advent var i helgen. Alltså jag kan inte så mycket sånt här med traditioner. Vad gör man på alla adventar hit och dit och sådär så. Ja. Nästa helg är ju tredje advent och då fyller William år. Och Ville fyller år sig. Och sen fyller du år. Alla bara fyller år. Det är jobbigt att vara fukis. Ja, mamma måste byta batterier på den, älskling. Men frågan är bara vart har vi. Varför har den en knapp därför? Vart har vi skruvmejseln då? Ja, där kommer den. Hej, kommer den. Hej, kommer den. Ska du berätta att du är sjuk? High five. Oj. Bravo, ja. Och du rapar så fint. Mamma. Alltså ni ska få se en blomma här, eller fler blommor, men kolla på den här avokadoplantan. Kolla vad bladen mår bra. Det var ju den som höll på att dö. Kolla här.
De här bladen mår ju inte bra fortfarande. Jag la ut den här och den här i vardagsrummet. Men där höll den på att dö. Så nu har jag ju flyttat hit dem istället. De mår riktigt bra här. Fan, jag börjar få riktigt gröna fingrar. I freaking love it. Nam, ja. Nam, nam. Oj, vad trög den var. Ska du ha nam, nam? Ja, nam, nam, nam. Och mamma ska ha soppa. Mamma ska ha soppa. Klockan är 11:30. Vi sov ganska länge. Jätteskönt. Både han och jag. Jag låg först och lyssnade på någon podd. Och sen sov vi. Jätteskönt. Mamma värmar din mat. Mamma värmer. Mamma värmar maten. I vanliga fall så brukar jag ju jobba eller göra något annat när han ligger och sover. Men nu är det som att han sover precis bredvid mig, så vill inte jag lämna honom i sängen. Så det är faktiskt ganska skönt att sova med honom, för att jag sover själv jävligt dåligt just nu. Melli, Mellon, här är din mat. Oj. Det är gott. Med din nami nami med lasagne. Den här viktväktarlinsoppan, den är riktigt god faktiskt. Jag kan i vanliga fall ha lite svårt för så här färdiga soppor som finns och bara värma, men den här är jättegod. Det ser ut så här. Och det var varmt. Så att inte han blir så ledsen. Så vi ses sen. Det är typ 18 minus ute. Det är fan sjukt. Det är sjukt kallt.
ska vi bara plocka upp Viggo. Klockan är precis 14.50, så vi får se om Viggo är här. Eller om han kommer ut snart. Var är din app? Ah, din mam. Hittar du den? Tjena. Hej. Hur har du haft det i skolan? Jag sitter fast med min arm. Hur du har haft det? Han då dog. Han dött? Jag dog exakt när jag kom till skolan. Så jag hade på mig en hel gång. Okej. Okay. Har du haft det bra eller? Ja. Vill du ha mellis på donken eller? Ja, snälla. Ja, vi ska åka och lämna det här paketet till en tjej som jobbar bredvid McDonalds där nästan. Inte riktigt, men. Och så tar vi donken och så åker ut vickan sen då. Lyssna, ska ni få äta nu. Den sitter på vårt hus eller? Ja, den är på vårt hus. Så det är skitjobbigt för oss. Och den är även på centrumhuset. Hesa Fredrik. Nu ska jag stänga för huset, jag kan inte. Den går rakt ut på torget. Där. Så när det var krig hade alla dött. Bara för den går ut på torget eller vadå? Jag skämtar. Logiken där liksom mellan Viggo. Gud, jag ser alltid fel mellan er två. Viktor, Viggo. Mellan Viggo. Jag och Viktor. Eller du och Mellon nu? Ja. Mm. Jag kommer att det var intressant i det. Har du inte? Nej. Nej, inget sant av. Konstigt, det brukar man ändå göra. Mm. Dags att göra naglar hemma hos Vickan. Och vi sitter, som ni ser, sitter Melly fortfarande här med mössa och jacka på sig. För att hon, hennes balkongdörr är trasig, så hon har svinkallt här hemma. Ja. Alltså, 15,9 grader. De som bor i villa bara, det är inte kallt. Det är inte kallt. Jag bara, Jo, det var inte. Nu ska jag falla i naglar. Lundmysigt. Ni får se sen, ni får inte se nu vad det blir. Det är en viss. Har du lärt dig kasta ner? Ja, jag var rolig. Oj. Är du gullig eller? Så här, kolla. Kan ni se formen nu? Det här är fortfarande en old design. Så ni får bli överraskade sen. Just nu sitter vi och pratar planer i business, framtid, resor, restauranger och spa. Och spa. Mm. Låt en mamma spa. Är ni redo att se naglarna eller? Alltså de är så snygga. Tänk er Harley Quinn. Christmas edition. Det är verkligen så. Ja, det är verkligen det. Ja, det är så snyggt. Så gjorde de kortare nu. För Mellis skull. Om han nu får feber och behöver suppar. Så är det bra för hans skull. 1, 2, 3. Tada, alltså kolla. De är så fina. De är så fina. De är skitsnygga. Jag vet inte om de ska stå vid dörren, mamma. Nej, jag förstår det. Det kommer ju bli. Mellis står och väntar på ett podd så ska komma tillbaka. Kolla. Yes! Äntligen. Jäkla. Vi ska rulla hemåt alldeles strax. Det är ganska sent. Och Melly ska sova. Jag ska egentligen handla. Wow, så min kompis skulle komma hem på 4. Det är så 200 timme. Är du så minst 200 timmar? Ja, men sen är det restiden också. Det var ju värsta köen också.
här var det jag köpte bara lite snabbt. Nötfärs, ost, smör och nya nappar till mellon. Alltså som är så här vällinganpassade tror jag. Så jag köpte välling till honom nämligen. Och för att han fick pröva välling förut när han var runt 6 månader. Då hatade han det, men jag tänkte att jag testar på nytt igen. Sen en soppa och lite mjölk, mer ersättning, en falukorv och sen mat till Findus. Och Findus mat tog slut idag, så vi ska ge honom en gång. Ska vi ge katten mat? Så det är typ, vad sa, stod där ute 17 minus och alltså det är så fruktansvärt kallt, jag kan inte fatta. För att Anna Maria som bor i Gällivare, hon hade 29 minus. Alltså hade jag bott i 29 grader minus hade jag stannat in, jag hade inte gått ut, jag hade aldrig gått ut. Sådär. Dags att avsluta den här vloggen, tänker jag. Jag ska bara hänga med Mellis så att han blir trött igen. För att han behöver gå och lägga sig. När klockan är 9:30 så har vi ett teamcall med England. Så jag får väl plugga i hörlurarna, tänker jag. För jag kommer inte kunna ha den på datorn. För att förmodligen, förhoppningsvis, så håller jag på att lägga Mellis då. Alltså vad tycker ni om naglarna? Jag är helt kär. Snacka om julnaglar. Alltså så himla fina. Tack för att ni har kollat på den här vloggen. Rörigt som vanligt, jag vet. Och så frågade jag Vickan så här. Jag bara, ge lite tips på vad vi kan göra på kanalen. Eller det blir liksom mest jag och Melly. Och sen är Bingo med lite grann då och då. Hon bara, men gör någonting med killarna. Dekorera en varsin julkula. Jag bara, fast jag får inte med killarna att göra det. Hon bara, nej. Jag bara, ska jag dekorera en julkula liksom? Det känns så jättekonstigt. Nej, men alltså vet ni vad, seriöst. Ni får jättegärna komma med tips. Men inkludera inte alla barn i det tipset. För att om de inte vill, jag kan ju inte tvinga dem. Och jag tänker inte göra det heller. Utan ni får helt enkelt ta. Det blir jag och Melly. Ibland så blir det några vänner. Ibland så är Viggo med också. Men de andra är inte jättefrivilliga att vara med på YouTube. Och jag tänker såklart respektera deras vilja. Men kom jättegärna med tips. Sen vet jag att jag ska fortsätta rensa. Och jag ska även lägga ut sakerna på den här Bloppis Instagrammen. Men jag kan inte göra det. Alltså min axel, den är så fruktansvärt trasig. Och jag får bara ont. Och när jag får ont och jag tappar lusten. Jag hoppas att ni förstår det. Så fram tills att min axel är lite bättre så får det bli lite mer så här soft. Typ. Jag sa ju förut också så här att torsdagar ska vara när jag tränar. Men alltså jag kan inte träna min axel. Det är typ så här, jag kan träna benen bara. Men hur kul det är att se varenda torsdag att jag tränar mina ben liksom. Eller magen och sådär. Men just armar, så det går ju inte. Ja, ska vi hänga du och jag? Ja, ska vi hänga mammas lilla snori? Ska vi stä på dig, ja, så byta blöja. Ta hand om er allihopa. Tack för att ni kollar på det här. Prenumerera, gilla och skriver någonting fint så blir jag super glad. Så ses vi i nästa vlogg. Och det är så här, Findus fyller år. Findus fyller 1 snart. William fyller år, Melly fyller år. Det är 3:e advent. Alltså vi har massa saker vi kan hitta på tillsammans, tänker jag, eller hur? Så vi ses nästa gång. Puss och kram. Hej då.